Sugen på småkakor, skriv ut, printa ut en kaka. Det är vad man kan göra med den här matskrivaren. Du kan skriva ut då småkakor, bakverk, choklad, pasta, pizza. Ja, du skriver ut det du vill äta upp. Du laddar den här skrivaren med kakdeg och sen så skriver den ut då kakan. Det hamnar på en liten plåt. Jag tycker att den är lite långsam. Det tog ungefär en 3-4 minuter för en liten kaka. Och då är den inte färdiggräddad, utan då måste den sen in i en ugn. För den här maskinen skriver bara ut själva kakan. Den gräddar inte kakan. När sen kakan är gräddad, ja, då ser den ut så här. Och nu ska jag provsmaka den utskrivna småkakan och se vad den går för. Den är skittorr. Nej, det var ingen hit. Nej, det var ingen bra. Jag är bättre på att baka småkakor än det här, kan jag säga.